Hej, jag heter Clara Folkesson, jag är 15 år. Jag spelar i Utex Mölndal BK som yttermittfältare och jag bor i Mölndal. Så det är en ära att ha med Clara Folkesson här på julkalendern på gbgfotboll.com, för jag tror att jag sitter framför nästa stora stjärna i damallsvenskan. Så välkommen hit. Tack. Vi börjar intervjun med 5 snabba frågor. Kopparberg eller Rosengård? Rosengård. Marta eller Lotta Schelin? Lotta Schelin. Passa eller göra mål själv? Göra mål själv. Vatten eller kolsyrat vatten? Kolsyrat vatten. Glass eller godis? Glass. Så, då börjar vi med första frågan. Och det är en fråga som vi ställer till allihopa. Ja. Kan du minnas din första kontakt med fotbollen? Ja, alltså det var min bästa vän spelade i Tex. Och men då tyckte jag liksom att det verkade roligt. Och då följde jag med på en inomhusträning. Kan du minnas vilken ålder du var ungefär? Oj, jag var väl kanske 8 eller 9. Mm. Tyckte du att det var kul direkt? Eller tog det tid liksom? Och... Ja, jag tyckte det var jätteroligt. Ja. Direkt när jag kom dit liksom. Mm. Och då antar jag att du har spelat i Jitex hela tiden. Ja. Hur har den tiden varit? Alltså det har varit en jättebra tid. Alltså, allt folk där, det är så trevligt folk. Man känner ju alla. Och med tanke på att liksom, jag alltid har spelat i Jitex så vet alla hur jag är som person. Och det är liksom också ett plus. Som jag sa i presentationen här så är du väldigt duktig. Men när märkte du själv att du är duktig på fotboll och att du ville... satsa på fotbollen? Alltså jag spelade ju i Tex 00 och till slut så blev det ganska få på träningarna. Det var liksom att vi var liksom 6 stycken och då kände jag att liksom, jag vill inte, det är liksom för få. Och då började jag i Tex 99 och då var det liksom, det var då jag kände att det är det jag vill satsa på. Mm. Har du gått ganska bra sen dess? Ja. Det kan man säga. Har du någonsin funderat eller haft tankar på att sluta med fotbollen? Och i så fall varför? Nej, eller inte vad jag kan minnas att jag har haft. Jag har alltid tyckt att fotboll har varit liksom jätteroligt och jag har känt att det är det här jag vill göra. Så nej. Mm. Och man pratar ju nu om att damfotbollen eller flickfotbollen har lite problem då man tappar, eller tjejer slutar med fotbollen i 14, 15, 16 års åldern. Men hur tycker du att man ska jobba för att behålla tjejerna inom fotbollen? Eller vad har gjort att du är kvar så länge? Alltså med tanke på att jag aldrig har tänkt på att sluta i fotboll så är det en ganska svår fråga. Så det vet jag inte riktigt. Men alltså, med tanke på att jag har spelat i en sån bra klubb så har jag alltid känt att om det är det här jag vill hålla på med. Jag har haft bra tränare, bra tjejer som jag har spelat med. Och då har det alltid varit liksom, ja men det har alltid varit liksom roligt att spela. Mm. Har ni gjort, som jag tänker laget i sig, liksom lagsammanhållning, har ni gjort... Det är många som pratar om att man ska göra mycket saker utanför fotbollen också. Är det någonting som du, eller som ni i Jitex har gjort också? Men det tycker jag väl ändå lite. Vi har varit i Italien till exempel och det är ändå, alltså vi har haft liksom grillkvällar och det har ändå varit liksom bra, så en bra sammanhållning. Mm. Du blev uttagen till Götalandsläget, elitflicklägret och nu senast landslaget. Vad sa dina föräldrar till dig när du blev uttagen och hur kändes det själv att bli uttagen? Alltså... Med tanke på att det är liksom det här jag strävat efter nu det senaste så tyckte jag det var jätteroligt liksom för min egen skull och att jag liksom, och jag blev jätteglad liksom. Mm. Om du får summera din insats i Bosan då med landslaget, hur gick det för dig? Alltså på Elitflick och Götaland, alltså då är jag jättenöjd med min liksom insats, men och Bosan också, det var jag också nöjd med. Men sen när jag spelade i Norge, då gick det lite mindre bra tycker jag själv. Jag kunde ha presterat lite än vad jag gjorde. Just det, du var med på landskampen, det glömde jag. Men varför tror du att det gick sämre för dig på landskampen? Alltså jag var förkyld. Alltså när jag kom upp den så blev jag natten då, blev jag förkyld när jag kom dit. Så jag var ganska hängig liksom, jag orkade inte riktigt lika mycket. Och det, jag liksom gick runt och tänkte på det mycket och då liksom, det kanske är liksom därför. Mm. Men det är liksom bortförklaring, men ja. Du är ganska, när man ser dig spela så får jag nog, eller man ser att du är ganska bestämd som spelare. Mm, ja. och det är en väldigt bra, fin kvalitet så, men vad har du haft för målsättningar med din fotboll? Jag vet inte riktigt, jag har alltid velat liksom, med tanke på det, jag har alltid drömt om att spela liksom lite i A-lag sedan jag var liten och att liksom spela i landslaget och så. Och liksom,
nu har jag ändå kommit till en liten del i landslaget att jag har varit med på landskamp och på Bosön. Så det är liksom, men ja. Det är liksom saker som du kan pricka av nu som du ändå har strävat. Vad känner du mer som att du skulle vilja göra mer liksom, eller alltså, vart når du toppen liksom? Min största dröm är liksom att spela liksom utomlands och liksom bli liksom proffs. Så det är nog min största dröm som jag har just nu. Mm. Om vi går tillbaka lite till landslaget där och landskampen, varför tror du att de valde just dig eller dina kvaliteter som fotbollsspelare liksom? Skulle du kunna beskriva dem lite? Alltså jag är, som du sa, jag är en ganska bestämd spelare. Jag är, alltså, jag är ganska stark tycker jag själv. Och explosiv, liksom snabb. Det är nog därför liksom jag tror att de har tagit ut mig. Liksom. Mm. Och inför säsongen här så startar ju JTX sin akademi. Men nu har ju A-laget åkt ner till division 1. Och det blev nog inte riktigt så som man hade tänkt sig. Hur känner du själv att A-laget åkte ner? Som tanke på att jag alltid har spelat i JTX så har det har varit tufft liksom. Men jag tänker liksom, nu får man ju bara göra det bästa situationen. Om det är liksom många som stannar i akademin och vi liksom kan få det här till ett bra år att träna och spela juniorfotboll och kanske ibland gå upp och träna A-laget, så tror jag ändå att liksom, det kan bli bra. Och när börjar de tankarna komma i ditt huvud just att det kanske skiter sig liksom? Var det under säsongen eller är det först nu? Nej, det var väl under säsongen. Alltså matcherna i slutet där så kände jag att det inte var det bästa som kunde hända liksom. Mm. Och i JTX den föreningen du skulle vilja spela i framöver? Alltså om JTX hade går upp nu igen i Allsvenskan så kan jag faktiskt tänka mig att spela liksom kvar. Men om det är så att de liksom ligger i division 1 så känner jag att jag inte är jättesugen på det om det är nu så att jag vill satsa. Så då kan jag ju liksom tänka mig att byta klubb. Men för tillfället så känner jag JTX. Mm. Och är damallsvenskan ett sånt här tydligt mål du har? Ja. Och när tror du att du kan nå damallsvenskan? Oj, jag vet inte. Kanske om 2-3 år. Jag vet inte riktigt. Mm. Och då går jag in på nästa fråga som är sista frågan på intervjun. Vad tror du att du gör om 5 år? Jag tror väl att jag spelar liksom i ett allsvenskt lag och pluggar liksom lite vid sidan. Men alltså fotbollen, liksom att det är det som gäller. Liksom. Vad om vi pratar plugg då? Mm. Vad tror du, eller vad är du sugen på? Jag vill bli polis. Polis? Mm. Det känns som ett bra yrke för dig. Ja. Ja, då får man akta sig för det i framtiden. Ja. Tack så jättemycket för att du ville ställa upp. Tack. Jag, Clara Folkesson, önskar gbgfotboll.com och alla läsare en god jul och ett gott nytt år.